Hej allihopa och roligt att vara här, och jag har förstått att jag missat en väldigt bra förmiddag. Jag har tyvärr inte haft möjligheten att vara med. Som sagt, jag har fått instruktioner att jag ska prata om drivkrafter, och det ska jag snart göra, och inte så mycket om vad vi faktiskt har gjort då i Sjugårdar. Elisabeth Kofäng heter jag, och till vardags så driver jag tillsammans med min familj ett lantbruk strax utanför Uppsala. Mjölkproduktion, ekologisk och Krav och Svensk Gill klimatmärkt också sedan ett antal år. Som sagt, jag skulle egentligen först bara börja med att prata lite grann allmänt om klimat och min erfarenhet av den här frågan. Och då backar jag tillbaka till när jag var engagerad internationellt i när jag satt i LRFs förbundsstyrelse. Och i början då på 2006, för första gången på allvar stötte på frågan. Och det var ju mina bondekollegor framförallt från utvecklingsländer. Och även om vi hemma på Stabbe hade börjat märka av förändringar, så blev det så uppenbart att det faktiskt här är stora skeenden. De vittnade om att man inte kunde så vid samma tidpunkter som man har gjort. Nederbörden kom inte, eller den kom i alldeles för stora mängder. En massa faktorer som faktiskt gjorde oss allihopa väldigt oroliga. Vi pratade inte särskilt mycket om begränsningar. Alltså hur ska vi begränsa oss på våra gårdar eller försöka minska det, utan stort fokus på anpassning. Alltså hur ska man kunna anpassa sig till det här nya? Och vi hade väl kanske inte så jättemycket svar då. Och nu 10 år senare så letar vi kanske fortfarande också efter svaren. Både när det gäller anpassning, begränsningar och framförallt kanske vad jordbruket kan bidra till. Ja, som sagt, även hemma på Stabbe har vi märkt av det här. Jag har ju varit bonde sedan i början på 80-talet. Jag skulle säga att vi har kanske en vecka längre, eller får växtodlingssäsongen en vecka tidigare på våren, kanske en vecka längre på hösten. Vi upplever att det är extremare vädermönster. 2012, det regnade i princip hela sommaren. Vi tröskade de sista åkerbönorna på en frusen mark i november, som vi sedan fick packa och ganska blött tillstånd. Jag tänkte att det kommer aldrig gå fodra några kor med det där. Det gick bra med propionsyra och de mjölkade bra på det. 2013 regnade inte alls. Vi fick en tredjedel i vallskörd. I år har vi haft en fantastisk höst. Det har inte regnat en droppe på september eller nästan hela september och hela oktober. Vi ställde in korna mitten på oktober, 15 oktober, åkte mjölkkorna in. Det är unikt. Det är härligt. Alltså, det är en härlig känsla, men också en väldigt oroande känsla. Ja, så här tror jag det ser ut faktiskt lite överallt i världen. Och vi upplever kanske på olika sätt att det är någonting som håller på att hända. Så vad kan man göra? Och jag skulle vilja säga att det görs väldigt mycket. Det görs väldigt mycket på gårdar ute i världen. Många bönder som försöker och många som är otroligt duktiga. Både på att försöka anpassa sig och begränsa sin produktion på olika sätt. Och använda resurserna på smartare sätt. Men jag ska prata lite mer då om Sjugårdar och vårt lilla kooperativ. Och då är jag tillbaka till 2009 när vi startade. Och egentligen var det en jätteutmaning att gå då och lämna den här trygga, varma, stora kooperativa filten med förhållandevis stabila villkor och kasta oss ut i någonting som faktiskt ingen annan hade gjort tidigare i den omfattningen. Det var nytt, vi skulle vara lokala, vi skulle vara ekologiska, och vi hade ju egentligen inte fått den utmaningen på rull när det här med klimatfrågan blev aktuell för oss. Så att det var nog många gånger under den här resan som vi ställde oss frågan, jag ska inte svära, men vad fan har vi gett oss in på? För det har tagit tid innan vi har fått kvitto riktigt på vad vi har gjort för någonting. Men så många gånger så är det ju tillfälligheter som gör att man hamnar i olika lägen. Och vi ska inte slå oss för bröstet och säga att vi var insiktsfulla och värderingsdrivna och de här drivkrafterna som ni kanske förväntar er och såg den stora frågan att det här måste vi ta oss an. Utan vi fick faktiskt lite hjälp att tänka av en insiktsfull person i vår närhet, Lars Höök, som var tidigare presschef på LRF, som hade fått kännedom om ett projekt som drevs av Krav och Svensk Gill som skulle handla om en klimatcertifiering på gårdsnivå. Och han tyckte det här skulle ju passa Sjugårdar som hand i handsken. Och vi skrek nästan rakt ut att vi klarar inte det här. Vi var ju trötta redan och vi hade ju inte ens börjat leverera produkter. Men han piskade på oss ganska duktigt och sa det här kommer att vara bra. Alltså, det ligger så rätt i tiden och ni kommer att behöva ta er an det här hur eller hur. Så att vi kunde inte slå det i hågen och vi var väl inte helt motspänstiga. Så det första steg vi tog var att kontakta Lantmännen som vi sa, nu får ni ta fram ett foder till oss som är klimatcertifierat och ekologiskt och även oss utifrån biodiversitet och alla sådana här parametrar som vi behövde ha.
Och de nappade direkt, så det gjorde vi innan vi ens hade kommit igång med det här klimatarbetet. Så började vi ha ett eget foder till våra kor. Ett koncentrat och ett färdigt foder. Jag kommer komma tillbaka lite till vår foderanvändning så småningom. Ja, så från början så var väl egentligen drivkraften ganska liten. Om det nu förväntar att vi ska tala om alltså något väldigt, vad ska jag säga, godhjärtat från början. Men vi satte oss in i regelverket och vi var ju väldigt mycket pionjärer. Det fanns väldigt lite framtaget, alltså i form av checklister och moduler och hur ska vi jobba med saker, hur ska vi dokumentera, nyckeltal och det ena med det andra med det tredje. Vi fick göra väldigt mycket av det jobbet själva. För er som inte alls känner till det, jag har lovat att jag ska inte berätta vad vi har gjort, men lite kort handlar det om att göra ett antal saker inom växtodling, djurhållning, energianvändning, växtnäring såklart och ja, egentligen kan man säga att optimera resursanvändningen och sen försöka mäta det i form av nyckeltal. På djurhållning har det handlat om hög självförsörjningsgrad, hög produktion. Det handlar inte alls om att vi ska vara någon slags extensivt utan en stor output på den produktion vi har. En stort fokus på energianvändning på gårdarna och det kommer jag komma tillbaka lite grann till. Sen är det mycket kring att använda de resurser vi har och i ekologisk produktion så är det ju väldigt viktigt att man kan använda växtnäringsämnena för att få en hög avkastning även på åkrarna. Så det har vi också lagt mycket fokus på, investerat i kapaciteter. När det gäller investeringar så får vi tänka till också att vi försöker välja bra och effektiva best practice på de investeringarna så att vi försöker att ha så låg belastning när det gäller energianvändningen som möjligt. Ja, tillbaka då till drivkrafterna. Om de inte var så jättestarka från början, men en drivkraft som egentligen alltid driver allt för bönder. Oavsett vad man liksom känner av känsla och hjärta så är det ju lönsamheten. Det går inte att göra egentligen någonting långsiktigt om man inte har en lönsamhet och ser lönsamhet i det man håller på med. Så att det såklart, det var ju en grundläggande drivkraft. Vi såg ju också en möjlighet att, jag menar, vi höll på att starta, vi höll på att bygga ett varumärke. Att fylla det vidare med någonting. Vi hann knappt lansera så fick vi ganska tuff konkurrens. För då skulle helt plötsligt alla mejerier i Sverige lansera lokal mjölk. Så vi då som var lokala ekologiska, vi fick, inom ett halvår så hade vi hyfsat stark konkurrens på det området. Och vi förstod ju att det gäller att jobba med sitt varumärke. Trots att vi var både nybörjare och inte och ganska naiva ska jag väl också säga. Så blev det här, vi kunde faktiskt då se att det här kunde faktiskt hjälpa oss framåt. Då var det svårt att få check på lönsamhetsdrivkraften för kanske först nu då nästan 5-6 år senare. Men vi jobbade på och vi blev ju faktiskt också klimatcertifierade. Det var inte bara att vi gjorde alla de här grejerna, utan vi fick också en officiell certifiering via Svensk Gills klimatmodul. Och Krav har ju också delvis inkluderat en del av de reglerna i sitt regelverk. Men vi hade ju faktiskt en drivkraft från början och det var ju samhörigheten. Och att vi bildade sjögårdar, vi jobbade tillsammans. Och då blev även det här faktiskt ett exempel på att vi kunde åstadkomma någonting tillsammans. Alltså samhörigheten, att göra någonting tillsammans, det kan vara en ganska stark drivkraft även i den här typen av projekt. När vi väl var klara så gick ju tiden och vi gjorde lite marknadsföring, vi fick en del uppmärksamhet, men vi kände ju inte heller att vi fick den här liksom riktiga draget och genombrottet och flera gruppen var lite så här tveksamma och började känna men vad fan är nu Sverige igen här? Att det tog sjukt mycket tid, mycket dokumentation, mycket uppföljningar. Fodret var apdyrt, det är fortfarande apdyrt, återkommer till det med. Och blev ju lite frågan, så här, tjänar vi verkligen pengar på det här? Tjänar vi någonting på ens hålla på? Och 2012 så rasade ju avräkningspriserna. Då visste vi inte hur lågt de kunde falla egentligen. Det har vi fått se nu då, de flesta mjölkbönder. Och konkurrensen på ekologiskt ökade ju och även alltså prisdifferensiering mellan ekologiskt och konventionellt utmanades lite grann att det konventionella priset sjönk och det ekologiska priset sjönk och det konventionella steg. Så det var lite sådana spänningsfält också. Köpenhamnsavtalet havererade så klimatfrågan var ju inte alls på den politiska agendan. Men vi satt lite still i båten och var ganska oroliga får jag säga vad som skulle hända. Men vi behöll marknadspositionen och vi kände att någonstans så kändes det som att konsumenterna ändå förstod att det var någonting lite mer med sjögårdar, att vi hade någonting mer. De kunde säkert inte säga att det är för att de är klimatcertifierade. Men vi tyckte oss ändå kunna se att vi fick ett lite kvitto på att
Det var kanske ett bra drag trots allt. Sen är det ju så här, ja, men hur bra är vi då? Ja, men om man ska jämföra med alla andra som håller på. Alltså, och vi slår oss inte på något vis för bröstet och tycker att vi är något märkvärdiga sådär. Men vi har kommit en bit på väg. Vi har jobbat ganska systematiskt. Och nu är det ju fullt av vetenskapsmän och forskare här. Och ni vet, har betydligt mycket både säkrare och mer signifikanta metoder. Vi har ju gjort egentligen alla mätningar på samma sätt, så att alla de alltså eventuella fel som finns inbyggda, får man nog säga då efter ett antal år, att de blir ju systematiska, de följer ju med. Och nu kan vi faktiskt också säga att vi har fått lite kvitto på det arbete vi har gjort och att det känns faktiskt ganska bra. Vi har under 2015 också låtit göra en mer extern utvärdering där vi har låtit Greppa näringen göra den här energikollen på gårdarna och där vi faktiskt kan se att vi ligger bra till. Jag tänkte bara kort säga, alltså bara så ni får något grepp om vad vi har gjort för någonting och så ett par nyckeltal. Som jag sa inledningsvis då, att alltså en hög produktion det är bra för klimatet, att vi får alltså mer ut av varje insatt resurs. Vi har idag ungefär 700 kor. Vi levererar ungefär 6,4 miljoner kilo och det gör alltså det levererad mängd, så att de mjölkar i snitt 9,2, 9,3, och till det kommer då mjölken som vi ger till amkor, alltså kalvarna, eftersom kalvarna föds upp på helmjölk. Vissa av gårdarna har ju minst 3 månader, med flera av gårdarna ger helmjölk upp till 5-6 månader, så att det är ju ett antal 100 liter till. Så det tycker vi att vi är nöjda med, den avkastningsnivån. Vi har hög självförsörjningsgrad på gårdarna och det hade vi nog från början också. Och från 2010 till 2015 så har vi ökat den från ungefär 84, tror jag det var 2010, till nu ligger vi på 87. Och då är inte allt bete med, eller relativt liten andel bete är med i den siffran, så att det är egentligen lite bättre. Och det är såklart att dyra kraftfodret har ju också gjort att vi har fått, det har ju drivit på att vi faktiskt idag odlar lite mer proteingrödor och tänker lite annorlunda. Vallfodret är ju överlägset den viktigaste faktorn att få fram ett riktigt bra vallfoder, för då får man ju också en bra avkastning. När vi tittar på energiförbrukningen då i mjölkproduktionen så har den minskat med dryga 25% under den här perioden. Vi har gått från alltså 0,31 kilowattimme per kilo mjölk till 0,23. Och i stora drag så kan man ju säga att den är förklarad av att vi har ökat produktionen, men egentligen inom befintliga resurser. Att vi har helt enkelt fått en högre avkastning. Och det gäller även på åkrarna, eller åkermarken, så har vi minskat dieselförbrukningen. Det låter inte så himla mycket kanske, men från 93 till 86 liter per hektar, ungefär 8%. Sen är det ju så här, vi har ju mätt på samma sätt hela tiden. Så att det är klart, om man jämför med andra som kan ha mätt på ett annat sätt, så det kan vara svårt att jämföra våra siffror. Men vi har den här energikollen, så vi har mätt oss lite med andra. Så att, eller vi har ju fått en mätning där, så vi känner oss trygga med de här siffrorna. Avslutningsvis då, lite kort bara innan Staffan viftar ner mig härifrån, städa bort mig. Några lärdomar, alltså, kanske tyngsta lärdomen, alltså, dels så ser vi ser ju klimatförändringarna. Vi känner ju också att det här har varit, fast vi inte såg det då, så känner vi att det här är ju ett bra sätt att jobba på. Vi har ju bättre koll på vår produktion, alltså vad vi gör för någonting på gården. Vi planerar ju mer, vi jämför oss med varandra. Och den här minskade energianvändningen, det är ju en direkt vinst, såklart, att vi inte använder så mycket energi. Vi har ju investerat en del på gårdarna såklart för att öka kapaciteten. Som sagt, kraftfodret, då har vi ju egentligen haft den vinsten att vi inte förbrukar så mycket av det. Det vi skulle känna, om man ska, vi tror ju att det finns en vinst att fler bönder går in i den här typen av program. Alltså, och det är kanske framförallt på innovation, teknik, hjälp med dokumentation, få fram verktyg för att göra det här lite enklare än vad det kanske har varit för oss under de här första åren. Det skulle vara en god hjälp, tror jag, och kanske också få fler att vara engagerade. Som sagt, jag är ordförande i Krav, och där möts man ju ibland av att det är så himla krångligt med reglerna, och det är därför som man möts av ett motstånd. Men även i den här delen så tror jag att man skulle kunna jobba fram verktyg och få fler att bli attraherade av det. Tycker fortfarande att anpassningsfrågan till ett förändrat klimat för bonden kanske känns
viktigast på, även om vi kan bidra till att begränsa, vi kan bidra till att producera alltså både energi och andra saker, så måste vi lära oss att anpassa oss till ett förändrat klimat. Och där finns det ju mycket som forskningen kan bidra med, både i raser och, på djuren och ja, sortval, och lära oss hantera vattnet, inte minst, för vattenbrist börjar bli en ganska stor oro för många bönder. Det djurhållande jordbruket, se alltså helheterna, det tror jag också är någonting som vi får se mer av. Ja, Staffan har ställt sig upp, han kommer snart med kvasten, så det är bättre att jag samlar ihop mig. Jag tror ändå att certifiering är ett bra verktyg att jobba med, för man, det som känns bra ändå, alltså det är också att få ett kvitto på att man gör saker. Det tycker jag är kanske en av de större vinsterna. Och sen, som sagt, den resurs och den energi som vi inte använder är ju faktiskt den bästa. Så att jag stannar där. Tack. Tack så mycket.